Sveriges supertrio är tillbaka. Tanken det här året är att återförena Play. Om ni vill att jag ska lägga ner tid på er, då vill jag att ni menar allvar. Man ska komma i form, måste jobba stenhårt med sin sång. På 4 veckor ska de återförena Play. De är så taggade att de har fått en andra chans. Helt obeskrivet. Den här drömmen om att bli superstjärna. Att få stå på scen. Det är världens bästa känsla. Säsongstart för Made in Sweden. Torsdag 8:00 i TV4.